Det finns ju si och så många IP-adresser man kan begära att en människa ska komma ihåg. Naturligtvis, som ni vet, så finns det ett betydligt smartare sätt att lösa det hela på. Istället för att behöva komma ihåg massa IP-adresser så behöver vi istället komma ihåg namnet till den resurs som vi är utifrån. Idag ska vi snacka om DNS, Domain Name System. DNS är en hierarkisk och decentraliserad system för namngivning. Man kan kort och gott säga att det DNS gör är att översätta en IP-adress till ett namn och vice versa. I bilden här kan vi exempelvis se en webbläsare, och i den här webbläsaren så skriver jag in adressnamnet example.com. Example.com, den datorn finns inte. Som ni säkert hört talas om, så alla datorer har en IP-adress. Alla nätverkskort har en IP-adress. Egentligen skulle jag vilja surfa till IP-adressen som den här servern har, men vi kan ju knappast tänka oss att vi kommer ihåg så speciellt många IP-adresser. Av den anledningen har man då domännamnsuppslagning för att lösa det där. Jag skriver in namnet example.com. Den här example.com skickas till DNS-systemet som ersätter namnet med den IP-adress som example.com har för tillfället. DNS-systemet har varit med på internet väldigt länge. I internets begynnelse så var DNS-systemet en helt enkelt en vanlig fil. Den här filen innehöll IP-nummer och IP-namn. Och ville man komma åt en dator med ett namn som inte man hade i huvudet, då fick man helt enkelt titta i sin lokala fil och göra en uppslagning utifrån den här lokala filen. Vi kunde i filen se att IP-adressen 1.2.3.4 motsvarades av exempelvis example.org. Om jag då skriver in adressen example.org i min webbläsare exempelvis, så kommer den där att internt översättas till 1.2.3.4. DNS har varit en standard av internet väldigt länge, och själva DNS-systemet som vi känner till det idag kommer ifrån 1985, om jag inte minns fel. Man brukar ofta använda den här analogin för hur DNS fungerar med hjälp av en telefonbok. Om vi undrar en persons telefonnummer så kan vi titta i telefonkatalogen. Den innehåller översättningen mellan namn och telefonnummer. Ungefär på samma sätt fungerar DNS helt enkelt. Vi använder DNS för att göra en uppslagning av ett namn och få reda på vilket nummer det här namnet representeras av. Ett litet exempel på hur DNS kan vi fungera, det kan vi se här i bilden. Så har jag en klient. Den här klienten undrar, var finns download.beta.example.com i steg nummer ett. Jag inleder det hela med att fråga, var finns den här download.beta.example.com? Jag frågar den första personen i listan som är min lokala DNS-server. Varje dator är kopplad till en DNS-server, en server som helt simpelt agerar hjälp att översätta IP-nummer och namn till användarna inom det här systemet som då den här hanterar. Jag frågar min lokala DNS-server om var den finns någonstans. Det vet ju inte min lokala DNS-server. Så i steg nummer två så går vi till den så kallade rotservern. Det är en huvudserver som har med namnuppslagningar att göra. Och ställer min fråga där. Var finns download.beta.example.com?
Rotservern svarar att jag vet inte, men eftersom adressserien slutar på .com så fråga .com-servern, vilket vi gör då i steg nummer 4. Vi frågar .com-servern var finns den här download.beta.example.com. .com-servern svarade i steg nummer 5 att det vet jag inte, men fråga den här example.com. I steg nummer 6 frågar jag example.coms, deras namnserver, deras DNS. Var finns den här download.beta.example.com? För du känner ju till saker som har med example.com att göra. I steg nummer 7 svarar example.com att det vet jag inte, men fråga beta.example.com. Det blir då frågan nummer 8. Och som svar på den här frågan så svarar då slutligen beta.example.com att ja, den där download, den har den här IP-adressen, eller den här downloaden finns inte att få tag på. Om ni surfar till slumpvis antal tecken.hv.se exempelvis, så kommer ni att få ett svar av DNS-servern som ligger lokalt, och den kommer då att svara att nej, den där resursen finns inte. I exemplet som vi hade tidigare så frågade vi ju hela tiden rot-DNSen först och främst. Det var rot-DNSen som sa åt oss att fråga .com-DNS-servern. Det var den som sa att vi skulle titta vidare på example.com och så vidare. Vi började helt enkelt uppifrån och gick nedåt. Vi använde oss först och främst av rot-DNSen för vår förfrågan. Så där gör man inte riktigt idag. Det hade blivit ett osannolikt tryck naturligtvis på rot-DNSen, alltså den DNS-server som befinner sig längst upp i hierarkin. Om alla förfrågningar någonsin hade ställts först och främst till rot-DNSen, då hade ju trafiken till den här rot-DNSen blivit orimligt stor. Av den anledningen distribuerar vi ut DNS-systemet. Vi gör snarare på det sättet att rot-DNSen känner till toppdomänerna, enbart toppdomänerna. Om vi tar exempelvis toppdomänen.se, så känner den rot, eller den DNSen som finns i .se-systemet, känner snarare till alla domäner som finns lagrade under se-domänen. Om vi går vidare ner i hierarkin till exempel hv.se, så har vi en namnserver där som känner till allting som finns under domänen hv.se. Om jag då vill fråga en server om en viss IP-adress, om jag vill fråga en DNS vilken IP-adress som en viss server har, så behöver jag sällan gå så långt som hela vägen upp till DNS-roten. I bilden här så kan vi se ett litet exempel på hur vi separerar upp zoner och låter de olika zonerna snarare kunna hantera och känna till delar av internets namnuppslagningstjänster. Tänkte vi ta ett exempel till. Jag undrar i det här fallet, det där wikipedia.org, var finns det någonstans? Så i första fallet så frågar jag rotnamnservern. Den svarar tillbaka, testa namnservern som vet org-adresser. Så i nästa steg så frågar jag org-namnservern, var finns den här www.wikipedia.com? Och den säger då som svar att fråga wikipedia.org var den här www-datorn finns någonstans.
På det sättet så har jag då hierarkiskt byggt upp DNS-systemet. Rot-DNS:erna är ett mycket känsligt mål. Låt oss säga att det fanns en rot-DNS på jorden som vi använde oss av. Det här var för övrigt fallet för inte så fruktansvärt många år sedan. Det fanns en rot-DNS. Om någon lyckades att hacka den här rot-DNS:en skulle ju namnuppslagningstjänsten över hela världen försvinna. Man brukar säga att ta ner de här rot-DNS:erna är det troligen enda sättet som faktiskt funkar att liksom plocka ner internet på. För en del år sedan stod läget ganska illa till med internet. I det dagsläget så fanns det 7 stycken rot-DNS-servrar. 7 stycken servrar som var kopierade av varandra, som innehöll synkade versioner av varandras databaser. Så fungerar det fortfarande för övrigt. Utav de här 7 så var det 5 stycken som man lyckades hacka ner. På den tiden så hängde internet i en tråd verkligen. Det fanns 2 stycken rot-DNS-er kvar. Hade de 2 blivit hackade, ja, då är det högst osäkert hur det hade gått faktiskt. Men på den så sårbart kan faktiskt internet vara. Man lärde sig dock en hel del av det här. Så nu för tiden är det avsevärt fler än 7 stycken rot-DNS-er vi har. Inte fruktansvärt många fler ska nämnas, men det är ett begränsat antal och det här antalet är hemligstämplat faktiskt. Så jag vet inte hur många rot-DNS som finns, men det är inte otroligt många faktiskt. Så hur gör vi DNS rent praktiskt? DNS-server är helt enkelt en server med en programvara på som heter BIND, Berkeley Internet Name Domain. BIND är en implementering av hur DNS-protokollet fungerar, precis som Apache är en implementering av hur HTTP-protokollet fungerar. Versionen som används just nu utav BIND är BIND version nummer 9. Den innehåller till exempel stöd för IPv6, mycket flexiblare kontroller och konfigurationer av kachning, extended DNS och bättre stöd för UDP-svar och så vidare och så vidare. Det finns många fördelar med att använda sig av den nyare versionen utav BIND. Så BIND är helt sonika serverprogramvaran som man installerar för att använda sig av DNS. En vanlig dator på internet behöver naturligtvis inte ha serverprogramvaran för DNS installerad. Det enda som behövs är ju i vanlig ordning klienten för det. Alla enheter som kan kommunicera på internet har naturligtvis en DNS-klient inbyggd i sig. För att använda BIND så installerar vi i vårt Linux-system helt enkelt Debian-systemet då. Vi installerar helt enkelt med apt och säger apt installed BIND och BIND utils för att få tillgång till lite extra programvara som följer med BIND. Så där, dags att testa det här lite grann. Jag tänkte att vi skulle testa oss på dels en programvara som följer med i BindUtils. Och det vi ska använda oss av är 2 kommandon. Och de kommandona är dig-kommandot som vi kan använda oss av för att ställa frågor. Och vi ska använda oss av NSLookup som man också använder för att ställa frågor mot DNS-systemet. Så häng med så kör vi!